Är du beredd? Ja! Nu har jag startat här, nu ska vi se. Har du det? Hallå! Där är det. Jävla roligt. Det är en ny vecka, det är måndag och jag och Kjell Bergén, vi kommer till tillsammans den 17 februari att ha lite allsång i Fjärås bygdegård, eller hur? Jajamän, stämmer bra. Och då blir det lite goa låtar, både egna och lite snott och lite allsångigt. Och lite välspelat och så blir det någon rolig historia, lite ordvitsar. Och det kan bli vad som helst. Det kan bli vad som helst. Ja, i stort sett. Kan man säga. Har du någon sån här god historia redan nu att leverera kanske? Ja, kan väl ta det med fängelsedirektören, han skulle fylla jämnt. Och så, ja, jämnt? Nej, han fyller inte jämnt, alltså inte jämnt, utan jämnt. Ja, han fyllde jämnt. Ja. Ja, varje och då tänkte han, visste inte vad han skulle göra, så han frågade, tänkte jag, och då frågade internerna då, vad ska vi göra nu när jag fyller jämnt? Så är det en sån här, ja, vad tror du om öppet hus? Är det sånt internskämt? Ja, encelliga varelser. Ja, just det. Mm. Cellforskning. Mm. Vad ska vi spela för något då? Vi tar någon Eddie Medusa. Det gör vi. Ja. F, va? F, kör vi. Jajsa. Hur går den då? Jag vet inte. Du sa Eddie Medusa. Ta något. Börja. Ja, men ta epa-traktorn då. Ja, just det. Ja, den är bra. Den tar vi. Ja, den här kanske kommer med. Jag vill ju åka i din epa-traktorn. För då blir det kössa töser i min epa-traktor. Sen så kör vi natten långt ut. Vi går på stigen som går till Evert. Ja, vi ska dit och ta oss en dram. Det klirrar munter ut i vår väska när vi i solen går stigen fram. Du gamle man sörja tider som var slut. Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka sa hon hej och försvann. Jag tänker att han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Den 17 februari i Fjärås bygdegård klockan 15, då kan ni titta på mig och Kjell Bergén när vi kör lite allsång helt enkelt. Var bokar man biljetter någonstans då? Ja, var köper man det? Det måste vara på Kungsbacka turistbyrå. Stämmer bra det. Ring dem på 0300 83 45 95 eller ticketmaster.se. Ja. Så ses vi den 17 februari. Hoppas ha det gott. Vi. Hej. Jajamän. Hej. Hej.